Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Lämna startbilen fältet. Nummer 4 Silpinge Speeder öppnar bra. Galopp för 3 Patriziore. Snabb utifrån också nummer 7 Diesel DK. Där finns invändigt 5 Devston Perignon. Och sedan fram som tredje häst nummer 8 Santos As. 7 Diskvalificerad nummer 3 Patriziore Konrad Lugauer. 7 Diesel DK leder före nummer 5 Devston Perignon. Utvändigt 8 Santos As. Första 500 meterna är en 10,4. Tredje par invändigt för 4 Silpinge Speeder i andra spår 1 Iton de Gato. Sedan har vi nummer 2 Prins Ixi och 11 Love You Schermer. Lucka till nummer 10 Orkan och Lover och 6 Tivols Castor. Hästarna ska strax ut på den sista bortre långsidan med 7 Diesel DK i ledning. Snett utvändigt 8 Santos As. Där bakom 5 Devston Perignon och nummer 1 Iton de Gato. Sedan är det 4 Silpinge Speeder 11 Love You. Diskvalificerad nummer 12 Go All In Marcus Waldmüller. 1000 meter, en 12,6. Vi ska strax in i den sista kurvan. Leder, det gör 7 Diesel DK. Har snett utvändigt 8 Santos As. Där bakom 5 Devston Perignon och nummer 1 Iton de Gato. Där bakom nummer 11 Love You Schermer. Men det är 7 Diesel DK som drar undan där framme före nummer 5 Devston Perignon. 1 Iton de Gato fram som tredje häst. Men i klarledningen på upploppet kommer nummer 7 Diesel DK. 7 Diesel DK. Stor ledning nu före 5 Devston Perignon. Långt ut kommer nummer 6 Tivols Castofort. Men det är långt fram till 7 Diesel DK som är på väg mot segern. Nummer 7 Diesel DK.